200-delar Lotta Björe från att vinna Grand Prix igår här i Oslo. Det är tvåa efter Kevin Stott. Ni ser blåmärken hon har på höger öga, där Angelica Augustsson. Mick Mack, det är Tyard, sparkade med till en dörr i bussen när hon skulle åka hit. Och dörren slog upp i ansiktet på henne. Så att första dygnet så hängde ögonlocket ner, men sen har de fixat till det där och det sprack inte. Så att hon kan alla för det. Hon har ridit fantastiskt här, måste vi säga. Ja, två också i fredags stora 150-hoppning. Hästen har gått snabbt två dagar i rad, vilket inte kommer att bekymra henne, säger Angelica. En häst då som är 13 år efter Cruising och ägs av Bernadette Lejeune. Mick Mack med sin egna stil, bär huvudet väldigt högt. Vansinnigt försiktig när hon kommer fram. Tänk om hon skulle få till det även här. Jag hoppas det. 22 meter in i den här kombinationen. Oh, lite tur. Kvar. Bra. Tack för den. Ja, det vore ju sensationellt om hon skulle göra det. Har de 23 meter fram här till nästa oxer. Och långsidan kvar. Kom igen. 18,5 meter här. Planket på flata hållare. Nej! För nära in. Och 29 meter ut på det här svårhoppade räcket. Och det blir fyra fel, 69-20, och det är oerhört snabbt. 69-21 för exakt, men tyvärr ingen omhoppning då. Men en fantastisk insats ändå den här helgen i Oslo. Här är kombinationen som hon hade lite tur. Kommer in för kort sista galoppsprång. Hästen har inte plats nog att hinna upp.